Jag har bjudit hit Marianne Bernadotte som ju är en av vår tids stora stilikoner och som också har en fantastisk historia. Och jag är så glad att du har kommit hit. Välkommen. Tack. Man får börja med att ge dig en komplimang för dina kläder, för det är ju det som är så mycket du genom åren. Och det här är en riktig raritet som du sitter i. Ja, det här är en gammal Chanel-dräkt. Ett original? Ja, det tror jag. Ja. Och som jag har använt länge och många gånger. För du hade ett eget litet motto där, att det, köper man dyrt så köper man billigt, eller vad sa du? Ja, man köper billigt när man köper dyrt. Så ska det vara. För det är så då det. Kan man ha det länge. Ja. Den här är från 80-talet någon gång och du använder den. Här skaffade jag faktiskt när jag skulle vara gäst hos Hagge. Och hade den i hans tv-program som var en hel timma. Okej, okay. Ja. Och sen har den fått vara med på många tillställningar. Ja, många gånger. Mm. Jag har haft den på. Här kan vi se ett av de tillfällen när du faktiskt bär den här dräkten. Och då är det ju så spännande för att hatt var ingenting du vanligtvis hade, för det tyckte inte din man särskilt mycket om. Sigvard Bernadotte. Exakt. Men ibland måste man ju, om det är högtidliga tillfällen och dop och sådär, så ska det vara någonting på huvudet. Vi ska väl säga det att du är här för att prata om dig själv också som stilikon, för att det är en utställning som börjar den 17 mars på Millesgården här i Stockholm. Och då kommer man kunna se alla de här klänningarna och många fler. Och alla förstår nog inte värdet av det här. Det är haute couture och det betyder att de är sydda. Ja, det är couture och haute couture. Både couture och haute couture. Och du kände väldigt många av de här stora modeskaparna. Ja, jag blev god vän med dem. Och sen hade jag ju turen att ha exakt samma mått som mannekängerna på den tiden. Mm. Om vi backar lite tillbaka i ditt liv så växte du upp i Helsingborg, Skåne. Ja. Och du, din mamma var under en lång tid ensamstående med sina barn. Ja, det stämmer. Hon skilde sig. Och jag hade en lillebror som hade svår dyslexi. Vi ska återkomma till varför du är så engagerad i det. Men det gjorde ju att du kunde ju inte gå klädd i de här tjusiga kläderna. Det fanns inga pengar till det. Nej, men jag var lite för liten, för ung också för det. Mitt modeintresse började faktiskt när jag kunde gå i klädbutikerna och titta när de nya tygerna kom in. Jag visste precis när de skulle komma och jag gick in och nöp lite och klämde på de tygerna. De låg ju då i rullar. Och levde mig in i, jag ritade, skissade modeller. Och ett tag gjorde jag kapuchonger på allting. Och då sydde du upp det där sen, eller kunde du sy också? Nej, det var mer en drömvärld. Det blev inte så mycket av det. Mm. Och sen kanske inte så många som känner till att du också har varit skådespelare på Dramaten. Ja. Under många år faktiskt. 11 år sammanlagt. Mm. Jag kom in på elevskolan. Och sen var jag den enda faktiskt i min grupp som fick anställning som skådespelerska. Så sammanlagt 11 år var jag där. Ända till Dramaten skulle helrenoveras och byggas om. Och var stängd i 4 år. Mm. Och det är ju också så att du var gift, hade ett äktenskap och fick barn. Och sen så träffade du, och vad jag förstår, den stora kärleken i ditt liv. Ja. Sigvard. Ja, vi var gifta i över 40 år, ända tills han gick bort. Mm. Kungens farbror, om man ska placera honom i förhållande till vår nuvarande kungafamilj. Det här är er bröllopsbild. Vad minns du från det här? Ja, det var alltså mitt andra äktenskap och det var Sigvards tredje. Mm. Det blev kärlek, verkligen. Ja, vi passade väldigt bra ihop. Vi hade samma intressen och vi hade en härlig tid ihop. Vad var det som gjorde att ni passade så bra ihop? Ja, intressen förstås. För design? Han ville från början bli skådespelare. Han ville Men det fick han ju inte, det var inte tal om.
Och sen var det faktiskt prins Eugen som hjälpte honom att han fick gå den konstnärliga banan. För prins Eugen sa till hans far, det har ju gått bra för mig. Mm. Och det kunde han ju inte säga någonting emot. Mm. Så då fick Sigvard en utbildning. Han utbildade sig då först i Uppsala, studerade han. Han var hertig av Uppland. Mm. Och sedan så fick han gå Konstakademin. Mm. Och här ser man, ni var ju ett sånt där par som det skrevs mycket om. Att ni var ett av de tjustigaste paren ja. Som man kunde se. Det skrevs i tidningar och ni blev flitigt fotograferade. Inte minst därför du hade alltid de här fantastiska... Det är väl ganska nygifta, tror jag. Mm. Men han kallades ju också designprinsen. Det var ju design också var ett stora intresse. Jag vet, Sen har jag hört att han inte ville att du skulle arbeta på kvällarna på Dramaten. Han ville äta middag med sin hustru. Just det. När Dramaten sen var färdigbyggd och jag skulle återvänt, så säger Sigvard, ja, om vi nu ska gifta oss, då vill jag nog äta middag med dig på kvällarna. Och då var det ju svårt. Var det svårt att sluta? Det är klart det var ett beslut, men kärleken övervinner allt. Ja. Och det blev ju ett spännande liv, för han öppnade ju också dörrar, vad jag förstår, in till den här stora modevärlden i Paris. Ja. Men det var också roligt för mina barn att jag kunde stoppa om dem på kvällen. Ja, du fick ett annat liv. Mm. Vad minns du från de här stora modeskaparna? Balmain till exempel. Ja, han var ju, väl, tycker jag då, den starkaste i Paris. Med de mest fantastiska saker. Och Sigvard hade träffat honom i Köpenhamn. Mm. Och då när svärfar, gamle kungen, skulle fira sin 80-årsdag. När han skulle fira sin 80-årsdag, så säger Sigvard, nu ska vi åka till Paris och så ska vi gå och skaffa en vacker klänning till dig, till den festen. För det skulle vara först på operan och så middag förstås på slottet före operan. Och vart åkte ni för att skaffa klänningen? Till Paris. Och då sa Sigvard, han hade träffat Balmain i Köpenhamn. Och vi gick upp och de ville ju gärna hjälpa mig. Mm. Och du hade ju som sagt precis de där måtten som mannekängerna hade på den tiden. Ja. Och vad fick du för klänning då? Jag tror att den är med här. Ja, ska vi ta och titta vad det är för klänning som är från Balmains klänning här. Och det är ju den som är i mitten här. Vita klänningen. Eller förlåt, den vita klänningen, jaha. Men den är kanske inte är med här än oss nu. Mm, den är med där och vi kan se den med den här lilla fina jackan. Det är en av de första klänningar som du... Ja, som egentligen du har. Så såg jag den i orange. Mm. Men då tyckte Sigvard att det kanske var lite för utmanande färg. Okay. När jag var så ny i familjen. Så han tyckte att jag skulle ha den i vitt. Lite mer diskret. Ja. Mm. Men man kan ju se sen att du växlade upp till mycket färg sen så småningom. Ja, men när Balmain hörde och förstod att jag tyckte så mycket om den i orange. Ja. Så tog han den ur kollektionen och gav den till mig. Vad roligt. Dessutom. Och är det den möjligen som vi ser på omslaget på boken här? Just det. Det är ju den klänningen. Där är den. Och den är ju häftig. Det är det ju med den här fantastiska färgen. Ja. Mm. Vilka andra av de stora modeskaparna minns du? Jag tyckte ju väldigt mycket om de flesta då förstås. Men Saint Laurent var ju ganska... Som ju var med väldigt länge i modevärlden. Ja. Många av dem dog ju tidigt, men han har ju varit med länge. Ja. Mm. Och Dior förstås. Dior, ja. Ja. Mm. Har du någon favorit? Designer? Ja, jag har ju Balmain då förstås. Och hans Erik Mortensen, som var hans efterträdare. Och som var dansk. Och jag blev så rörd när jag såg att Erik i sin bok, sin memoarbok, hade skrivit att... Det var ett syskon
förhållande mellan oss. Han kändes som jag vore hans syster. Utan avundsjuka från hans egna systrar. Han hade två. För de tyckte lika mycket om mig som han. Ja, härligt. Här ser man er två tillsammans. Ja. Mm. Så Erik fick ju överta då när Balmain gick bort. Så övertog han modehuset. Och jag vet att du blev vald till en av världens bäst klädda kvinnor i de franska modehusen. Ja. Och det vill inte säga lite. Det var ju hård konkurrens. Säkert. Ja. Vi måste titta lite mer på de här dyrgriparna som det faktiskt är som vi har i studion här. Om vi börjar med den som är närmast här. Och då får jag nästan be om hjälp här utav Stig. Stig är en viktig person i det här sammanhanget. Stig Dahlin som har känt dig sedan han var 16 år. Ja. Tillsammans med sin bror Bo. Stig, vad är det här första klänningen här som är så färggrann? Den är Nina Ricci och den köpte Marianne. Hon hade blivit vald till årets kvinna på Harvard Medical School för sina medicinska insatser 1988. Och då måste jag nästan stoppa dig där. Det låter ju från den här modevärlden till Harvard där du blev vald för medicinska insatser. Ja. Jag har hört att du ligger bakom permobilen. Ja. Det är ju fantastiskt att du hade en sån bredd i vad du gjorde. Nej, det har råkat bli så i mitt liv. Och permobilen, det var ju en fantastisk uppfinning. Och det var en Per Udén hette han som uppfann den. Och han var provinsialläkare uppe i Norrland. Och han kom med den stolen ner till Stockholm. Och jag är stadsbrud. Och vi var en del stadsbrudskollegor till mig som var värdinnor på den visningen. Mm. Och vi blev alla fantastiskt tagna av den här stolen som kunde ge så många möjligheter till handikappade. Mm. Som fortfarande är den bästa. Ja, den ser man hela tiden. Och det var en av de anledningarna till att du belönades och valdes till årets kvinna på Harvard. Och vad sa de när du kom i klädd i Nina Ricci på det här sättet? Det ser ut som det otrolig gala stads det här. Mm. Är det en favorit, Stig? Ja, det är det. Och det är du ju verkligen favorit för Marianne. Och hon använder den på operan bara här om veckan på ett stort kalas. Ja. När Kerstin Sanders ny man och de hade en stor fest på operan. Mm. Och den är ju lika aktuell idag på alla sätt. Mm. Ja. Fast man måste vara modig. De flesta klär sig svart idag när de går på fest. Ja, den är svart i botten. Men det är mycket annan färg också. Vad säger du om det att alla är så svartklädda? Ja, det är kanske lite tråkigt ibland. Ja, för du har ju så mycket färg i det du har på dig. Ja, kanske. Mm. Ja. Vi kan väl stanna upp här vid den här fantastiska mittenkreationen. Mm. Det är, vad är det då, Stig? Det är en röd chiffonklänning från Balmain och den är ju då 45 år gammal som är här inne under. Och just det här ensemblen hade då Marianne förra året när kungen fyllde 70 år på slottet. Och den här kappan, det är Erik Mårtensson som ni nyss talade om. Det är den sista han designade till Marianne 93. Och den använde ju Marianne första gången på en stor gala i New York. Där vi var med dem. Och det vackra halsbandet som är till, det är också häftigt. Det är inte kanske många i din ålder som skulle ta på sig sånt halsband. Och det fick du i New York då. Och en god till vän. Min 90-årsdag fick jag det. Present. Ja, det där skulle ju också kunna vara gjort idag faktiskt, men den är över 40 år, 45 år gammal. Ja. Mm. Och det är ju flera av de här, och många fler som ställs ut på Millesgården så man kan få titta på dem och gå nära och studera. Ja, jag blev så glad att det var Millesgården, för det är ett fantastiskt museum. Mm. Och det är ju sånt skrädderiarbete också som är ju värt att titta på. Hade vi någon kvar där längst ut, va? Ja, och den använder ju Marianne ofta på 70-talet och oftast då på Rivieran eller liksom i Paris då. För det är ju samma där att i Sverige har vi inte haft de här festerna. Som det, och det vet jag, Marianne fotograferades med Roger Moore på en helt fantastisk bild som publicerades i de internationella tidningarna. Han var mycket i Sverige. Ja, fast det var ju på Rivieran. Mm. Och vilken färgkavalkad det där är, den här klänningen. Den är ju fantastisk. Ja, det är hemskt säkert. Mm. Och med de där färgerna. Jag tänker också på någonting som du har blivit... Tack så mycket, Stig, för hjälpen.
det du har blivit så uppskattad för och du har fått priser och utnämningar. Och det är att du har ägnat dig åt att hjälpa människor och barn, inte minst med dyslexi. Din bror hade stora läs- och skrivsvårigheter. Ja, och det förstod ju ingen på den tiden. Nej. Det fanns ingenting som hette dyslexi då. Nej. Utan då var man lite dum i huvudet om man inte kunde. Och vår nuvarande kung och kungabarnen har ju gått ut väldigt modigt och berättat om det här också. Ja. Och det är så vanligt. Vad har du gjort när det gäller dyslexi? Ja, jag har ju förstått vad det handlar om. Och jag har gjort allt för att hjälpa. Och mitt ena barnbarn hade svår dyslexi. Hon är nu färdig läkare. Ni är fantastiskt. Ja. Jag såg till att de fick bra lärare. Och det är mycket tålamod som behövs. Mm. Och det finns olika metoder där man kan komma förbi just det här som är så svårt och ändå lära sig. Ja, tålamod. Du berättade för mig att det kommer att finnas en del på Nya Karolinska sjukhuset döpt efter visst, dig. Ja, barnögonvård också. Mm. Och det byggs nu ett Marianne Bernadotte-centrum. Mm. Och det gör mig väldigt glad. Mm. För där har du också varit väldigt engagerad när det gäller barnögon. Ja. Bardon Museum of Art, vad säger du om det då? Museum of Art, en design. Mm. Ja, där är jag då, sitter i styrelsen. Ja, i New York. Ja, i New York. Tillsammans med Farah Diba förresten. Det är otroligt. Ja. Och vi blev vänner och hon kom på ett kalas jag hade här i Stockholm. Mm. När jag hade födelsedag. Ja. Vilket liv du har haft. Vi skulle kunna polla på i flera timmar och prata om allt som du har gjort. Idag lever du ensam. Ja. Så Sigvard finns inte längre. Men du har ändå sagt så här att jag vill så gärna bli 100 år. Ja, och det är inte så ovanligt numera. Nej. Och det är inte så långt dit, det är bara 7 år kvar. Ja. Hur mår du? Jag mår ganska bra. Ja. Jag mår ganska bra faktiskt. Ja. Du kör bil fortfarande? Ja. Mm. Och du har en utställning och du går på kalas. Ja. Tycker du fortfarande att det är lika roligt? Ja. Faktiskt. Mm. Men jag går mycket på teater, på operan. Mm. Och jag har vänner som jag ser. Skulle du säga att nyfikenhet är en av dina drivkrafter? Skulle du kunna säga det? Ja, det kan hända. För om man inte är nyfiken, då kan man ju lika gärna bara stanna hemma och sitta i sin soffa. Ja. Men det gör du inte. Jag går på teater mycket. Mm. Och försöker hänga med i det mesta. Mm. Och så har jag ju både barn, barnbarn och barnbarns barn. Och det håller ju en variation. Ja, det är väldigt roligt att du har kommit hit. Och för den som är intresserad av både ditt liv och dina kläder så kan man läsa den här boken Stilikon och filantrop. Och det finns också en utställning som alltså öppnar på Millesgården den 17 mars fram till 11 juni. Så man har tid på sig att gå dit. Tack så mycket Marianne Bernadotte för att du kom hit. Tack kära Malou.